Hej allihopa! Det är dags för en vlogg! Det är Musikhjälp en vecka och vi på Petra Stories ska åka till Örebro. Och det här är min gran. Oh my god. Det är Donny. Musikhjälpen. Vi är på G. Vart är vi? Vart är vi? Örebro. Örebro. Nu går vi av tågis. Jag känner mig så ful i min rock. För det passar inte ihop. Okej, möss på träning. Mycket viktig stund. Kommer den passa mitt abnormt stora huvud? Passar den? Mm. Jag hänger upp stöden. Hipsta. Du är ju mer Hälsingland. Då drar man ner den så mycket man kan. Fulldansat i buren första gången. Kolla vad glad Caroline är. Oh my god. Arlägg. Hur kändes det? Men alltså, jag hade glömt bort att man blir så anfådd av att dansa i buren. Oh my god, jag ser några som ni känner. Men hej! Vad ska ni göra här? Vi ska köra husbil under hela veckan och besöka olika städer och starta engagemang och sådär. Hur många kvadrat är husbilen på? Jag tror att det är mindre än 22. Ja, bra. Hur ska man bara? Hej! Filmar du eller bara låtsas? Det blir en vlogg här. Jag vloggar. Oj. Så det blev en väldigt så här intensivt. Ja. Är det du som ska köra husbilen? Ja. Både jag och Linda. Jag. Ja. Men ni har körkort. Och jag faktiskt. Vi har körkort. Ja. Men jag undrar ju hur det här ska gå. Vi är ju lite nervösa faktiskt som jag ska vara. Ja. Vi är inte vana att köra en husbil. Nej. Ska ni sova i husbilen? Ja. Ja. Kommer ni hålla samström? Nej. Nej. Jag tror inte heller det. Och jag ser fram emot att höra alla historier om det sen. Martina, den här soppan, den är jättegod. Så jag ska ta och smaka nu. Ja, ska vi se här nu. Ah, det är jättegott. Det vi behöver är lite salt. Mm. Jättegott. Då ska vi se här vidare med vad de andra tycker. Då är det då palsternacka i den här soppan. Jag vet inte riktigt vad det är, men jag kan tänka mig någon slags rova. En smaksensation. En kompis är här. Hej allihopa. Hur mår du, Oskar? Jag mår bra. Hur mår du? Jag mår bra. Vilket coolt headset du har. Tack, jag känner mig så riktigt. Känner du som en boyband? Kanske en ny medlem i The Foo? Backstreet. Oh, du behöver inte byta namn då, för att det är ju en Oskar som har hoppat av. De kan ha frågat, man vet inte. Jasså. Kan du zooma nu? Ja. Den är varm. Mm. Gott! Alltså jag tycker att det smakar... En stark smak av palsternacka. Känner också väldigt mycket mjölk. Vi på Peter Story är ju här för att fuldansa. Ni kanske har sett oss redan i buren. Oskar är i buren väldigt mycket. Jag gillar att krama Oskar. Okej. Okay. Kan inte vi göra en fuldans? Vad är avancerade du också. Bra höfter. Tack. Let's dance nästa. Petra Stad. Jag har redan varit med där, kom tillbaka. Nu ska vi hämta ut bössorna så att vi ska skramla ihop lite mynt. Men gärna sedlar också. Hur mycket kan man räkna med att få i bössan? Ja, men jag hoppas ju ändå på några tusen. Ja, några tusen så... för... Förra året kunde ju de typ någon knusslinga ner en hundring eller? Precis, det var, man älskade ju när någon slank ner en hundring. Vi har ju en elektronisk buss också där man kan swisha eller bara föra över. Och vi kan ju lägga länken här i beskrivningen. Ja, det gör vi. Om du vill gå in och skänka en liten tia kanske. Vi tänkte dansa lite utanför buren. Ja. Det är ganska kallt.
Oh, vakterna är med. Vi drar en dans och ser om vi kan få med oss lite folk. Nu sitter vi i mattältet och chillar lite. Jag dricker blåbärssoppa för att det är kallt. Och vad har vi mer gjort? Skramla pengar! Exakt. Nu ska vi in i buren för andra gången. Innan jag och Carolina, Gigi Coco, åker hem. Och Alexander ska filma oss! Okej, förutom lite ont i låren då, hur har det gått idag? Alltså, vi väntar ju på att få in lite så här uppdrag så vi kan få åka ut. Maila in på petrastaret.se så vi får in lite sådana uppdrag nu. Fuldansningsuppdrag. Nu drar jag och Carolina hem till Stockholm! Jajamän! Vi missade att vi skulle med tåget. Alltså, vi har inte missat än, men vi måste skynda oss. Alltså, detta händer alltid upp här. Plats 59. Aj! Var det en nys, eller var det att du slog? Jag slog i min armbåge. Det måste vara det fulaste ljudet som jag någonsin har gjort. Aj! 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 Jag vet. För fasen. Tillbaka där allt började. I mitt hem. Skönt. Tyvärr var det inte så många artister med i just första dagen på Musikhjälpen. Men om du följer oss på Snapchat där vi heter Petra Star så kan du se när vi kommer fulldansa med The Foo Conspiracy, James T.W., Det vet du, Alex och Sigge. Alltså det kommer komma massa roliga människor. Usch, äckliga strumpor. Och sen om du vill skänka lite slant till vår digitala bössa som heter Petri Star Fuldansar så lägger jag länken i beskrivningen så om du vill swisha en lite slant eller så. Nu ska jag sova men vi syns antingen på Snapchat då eller på YouTube-kanalen om en vecka för då kommer det ett julavsnitt med massa bloopers och extra material och det kommer bli otroligt. Godnatt!